Hejsan allesammans och varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Teknik med Evensson. Idag så ska vi ta och kika närmare på en gamingdator. En dator för spelfantasterna i mellansegmentet. Idag så kikar vi alltså närmare på Lenovo Legion Y530. Precis som med i stort sett alla andra gamingdatorer så går ju den här givetvis att få i en hel uppsjö olika specifikationer. Som allra mest så kan du få den med en Intel i7 processor, en 8750H processor av utav åttonde generationens Intel-processorer. Du kan få den med en 15,6 tums skärm, en IPS-skärm på upp till 144 Hz och 300 nits ljusstyrka. Den går även att få med ett Nvidia GeForce GTX 1060-kort med 6 GB grafikminne. Den går att få med upp till 32 GB RAM-minne. Du kan få upp till 512 GB SSD-disk eller 2 TB Intel optane teknik med hårddisk. Mina specifikationer de är dock lite mer blygsamma. I den här datorn som jag själv köpte där sitter det en Intel i5-processor utav åttonde generationen. Den tickar på 2,3 GHz och kan snurra upp till 4 GHz när så behövs. Utöver det så hittar vi Nvidias GeForce GTX 1050 Ti-kort med 4 GB grafikminne. Vi hittar 16 GB RAM-minne av DDR4-typ. Från början så var det en 128 GB SSD-disk för operativsystem med mera samt en 1 TB hårddisk för lagring. Skärmen det är en hedlig 15,6 tums IPS-skärm med 60 Hz bilduppdateringsfrekvens. Gemensamt för samtliga modeller det är en vikt på cirka 2,3 kilo. Det är även gemensamt antal portar på alla specifikationer. Vi hittar totalt tre stycken klassiska USB-A-portar. Vi hittar en Mini DisplayPort utav version 1.4. Vi hittar en vanlig fullstor HDMI-port av 2.0-typ. Vi hittar en USB-C-port dock utan stöd för Thunderbolt. Vi hittar även ett gigabit LAN-uttag på baksidan här av datorn. Och vi har en kombinerad ljud in och utgång. Ganska snart efter att jag köpte den här maskinen så valde jag dock att uppgradera SSD-disken inuti till en 500 GB stor Samsung 970 NVMe M2-disk. Det här är då dels för att kunna få mer lagringsutrymme och framförallt få ett lite snabbare lagringsutrymme även för spel. Jag har en tanke på att även uppgradera den vanliga hårddisken till en lite större modell av SSD-disk så småningom. Båda de här ingreppen är relativt enkla att göra om man har lite vana av att skruva med datorer överlag och så fort man bara har fått av undersidan av datorn. Jag är personligen inte ett våldsamt stort fan av syntetiska benchmarktester. Men jag har kört Geekbench-testet på den här datorn med allting uppskruvat på max. Resultaten man får då, eller som åtminstone jag fick. Det var en single core poäng på 4776 poäng. Multicore poängen den var 15484. Som sagt, jag personligen är inte våldsamt stort fan av att göra syntetiska benchmarktester för jag tycker inte det ger en särskilt rättvis bild. Men då har ni åtminstone någonting att jämföra den med. När du kommer till spelprestanda så klarar den av att köra åtminstone lite äldre former av spel utan några större besvär. Jag kan spela CSGO, Fortnite, PubG framför allt, min stora spelberoende här just nu. På hyfsat bra inställningar med 60 frames per sekund utan några större besvär. När det kommer till nyare spel, och då har jag väl egentligen bara testat Apex Legends här som kom relativt nyligen. Så ...klarar den inte riktigt av att prestera på lika bra vis. Jag kan när jag har skruvat ner upplösningen ganska ordentligt få helt okej okay prestanda. Men särskilt vackert blir det ju inte. Det är väl kanske inte något jag hade räknat med med tanke på att det är ett spel för lite nyare datorer och lite kraftigare hårdvara. Det går att spela men det är inte alls lika trivsam visuell upplevelse som exempelvis Fortnite eller CSGO är. Givetvis så finns det ju nackdelar som med alla produkter och jag personligen upplever att den är lite brusig. Fläktarna har en tendens att gå igång lite för ofta för min smak i grundinställningarna. Det här är ju någonting som man kan påverka genom att göra personliga och lite mer avancerade energilägen i Windows. och Jag har personligen gått in och begränsat prestandan ganska ordentligt under de avancerade inställningarna för att få ner ljudnivån till en acceptabel nivå när jag vill sitta och göra lite mer kontorssysslor och liknande. Det här är ju någonting som jag kan tycka borde vara lite mer anpassat direkt ur kartongen. och Det kan ju vara så att jag är lite mackskadad som kommer från Apple-världen tidigare. Där man inte behöver tänka på sådana här grejer helt enkelt. Med några enkla justeringar så var det dock löst. Och även om det är tråkigt att behöva göra det så finns ju åtminstone möjligheten. Nu så här ett halvår kanske någonting sedan jag köpte den här. Så finns det ju även mer prestanda för de pengarna. Jag la Någonstans runt 11 500 för den här i höstas. Och eh, du får mer för pengarna i dagsläget än vad jag fick helt enkelt. Framförallt om du har möjlighet att sitta och titta på en stationär dator så får du ju betydligt mycket mer prestanda för pengarna eftersom du inte behöver ha skärmen med som en faktor. För att vara en bärbar gamingdator så tycker jag ändå att den är helt okej. Okay. Och eh, även om man kan få lite mer för pengarna så är jag nöjd med vad jag har fått. Räkna dock inte med att köra den här på batteri särskilt ofta. Batteritiden är som bäst medioker och den gör sig helt enkelt bäst med en laddare kopplad. Framförallt om du ska göra tyngre uppgifter som spelande. Skulle man sitta och slösurfa lite med den nerskruvade energinställningen så ja, då kanske du klarar en och en halv timme. Möjligtvis två om du är riktigt sniken på skärmljusstyrkan. Men, det här är inte en dator som du bär med dig för att klara av en lång arbetsdag utan att koppla till en laddare. Det, det är det Det verkligen inte. Det finns mycket bättre alternativ för det. Men nu när vi har klarat av de tråkiga nackdelarna då så tycker jag väl ändå att vi ska prata fördelar. Och personligen så uppskattar jag den här Full HD IPS-skärmen som gör att det är bra betraktningsvinklar i stort sett vart jag än sitter. Den är helt okej okay när det kommer till ljusstyrka, den är kanske inte fantastisk men den är definitivt inte katastrofal. Givetvis hade jag uppskattat att ha en 144 Hz-skärm istället men jag kan inte känna att det är värt att betala för det när man inte får mer prestanda ur grejerna än vad den här ger. Den fyller upp till 60 frames per sekund med lite justeringar av inställningarna och det räcker mer än väl för min del. En annan grej som är mycket positivt inställd det är tangentbordet. Den är kanske inte i nivå med de mer högpresterande ThinkPad-datorerna för, för företagsvärlden som har absolut fantastiska tangentbord. Men det är riktigt skönt att skriva på och man får även ett numreriskt tangentbord på sidan. här. Du har även fullstora piltangenter och en ganska medioker trackpad som du helt enkelt gör bäst i att inte använda utan att koppla in en extern mus istället i alla lägen. En stor fördel i min bok det är även att man har på baksidan då en USB typ C-port. Även om den inte är av absoluta toppklass så är det ändå skönt att se att den finns där. USB-C är framtiden och ju förr vi kan börja skifta till USB typ C-prylar desto bättre. Det gör också den här datorn lite mer framtidssäkerhet som du faktiskt kan koppla in USB-C tillbehör i en port. Som du kan bygga ut med USB-hubbar istället. Datorns lite mer stilrena och diskreta design då komplett med ett vitt bakgrundsbelyst tangentbord. Det gör ju att Lenovo Legion Y530 även kan göra som lite mer seriös dator att ta med på kundmöten, affärsmöten av olika slag. Samtidigt som du har möjlighet att dra av en match i Fortnite eller PubG när du väl kommer hem. Det kanske inte är den mest optimala datorn för syftet men den är definitivt långt mycket bättre än alla julgransbelysta alternativ som finns på marknaden. Sammanfattningsvis så är jag då väldigt nöjd med mitt inköp och även om det har kommit att ta lite tid att recensera den här så jag kan jag ändå rekommendera den om du springer på den till ett rimligt pris. Jag gav som sagt cirka 11 500 kronor för den. Och även om den här specifikationen som jag köpte från början inte finns nu. Så tycker jag ändå att den är ganska prisvärd i vad som erbjuds. Se dock till att du går på alternativet med GTX 1060-kort. Dock för att framtidssäkra ytterligare lite grann. Huruvida du väljer en Intel i5 eller du vill ha en Intel I7-processor. Ja, det är upp till dig och vad du har för behov. Har du råd så givetvis så ska du gå på en i7a. Men känn dig inte snuvad på allt för mycket om du behöver gå på i5an istället. Sammanfattningsvis så skulle jag ändå säga att jag är som sagt nöjd med mitt köp. Den har hjälpt mig med vad som var lite syftet. Det vill säga att bli lite bättre på framförallt PUBG som jag spelar hyfsat frekvent när tiden tillåter. Det är ju dock så att det är inte hårdvaran som gör mig bättre utan det är hårdvaran som gör det roligare att spela. Och när det är roligare att spela så spelar man mer och ju mer man spelar desto bättre blir man. Jag har ju till slut äntligen lyckats få min lilla chicken dinner i Puggy och med det så är jag riktigt nöjd. Har du kunskaperna och viljan att göra rätt tweaks och rätt inställningar och anpassa den här datorn så kan jag varmt rekommendera Lenovo Legion Y530 för dig som vill spela lite grann men ändå ha ett relativt seriöst arbetsredskap vid sidan om. Jag hoppas att det här har varit intressant, informativt och lärorikt. Tack så mycket för att du har tittat och på återseende!